Tjenare, idag är vi ute i regnet här, lite sväng, eller jag är ute. Tänkte jag skulle laga en liten soppa, en köttfärssoppa med lite rotsaker i. Låter det spännande? Häng med! Sådär, då har vi riggat upp. Det vi behöver idag är ju ett kokkärl. Vi behöver lite köttfärs. Vi behöver en del rotfrukter. Vi har kålrot, morot, lök, chili, potatis, palsternacka, en vitlök. Och vi har krossade tomater. Och det är inte Hellmans krossade tomater. Det är några helt andra. Så då har vi våran kastrull. Det är ju från Triangaköket där man kan köpa till en extra kastrull, en sån. Den är superbra. Den har använts några gånger. Jag har gjort pizza i den till exempel. Så det har vi en länk här. Behöver vi ha våran boostbox så vi får någon slags av värme. Eller att få ner flärparna i rätt ordning. De lägger vi på sen. Vi ställer ner den på backen här. Det är klart, så fort man håller på med det här så blir man sotig. Och så ska vi ha lite ved. Så vi med oss lite ved hemifrån. Så vi har torr och fin ved. Då får vi ju såga av dem lite. De är ju för stora för att gå in där. Dela dem på hälften blir bra. Stora tänder i den sågen. Här kommer nog brinna bra. Det räcker nog nu. Så kan vi fylla på lite mer sen. Då tar vi vårt tändstål och kniv. Ta sig riktigt bra. Så. Alltid stoppa tillbaka grejerna när de ska vara. Så det är alltid lättare att hålla reda på den. Sågar av den här, lägger på den. Så. Har vi en bra grund att starta med. Vi besöker. Så där, då är jag tillbaka. Det kom en kille på motorcykel där som skulle använda det här båset till att fika i, men det var ju jag här först som tur var. Så han fick ta det. Finns ju ett ställe längre ner där. Ni som är bekanta i området här. Vi är på den här gärdslösa 6,7-slingan. Så, då börjar vi väl med lite matlagning tycker jag. Då tar vi kniven igen. Så har vi våran kastrull där. Den kan stå där så länge. Yeah.
ska jag börja med kålroten. Alltså jag skulle nog föredra att ha haft min riktiga kökskniv hemifrån. Det är små bitar. Det var inte den vassaste kniven idag. Det är dags att vässa den lite. Hej hej! Det är mycket folk ute idag trots regnet. Eller visste de att jag skulle hit? Så kan det vara. Och sen brukar jag ta och hacka ner palsternackan då. Definitivt inte rätt kniv. Ska jag skaffa mig en lite bättre outdoor cooking kniv faktiskt. Det går ju bra det här ändå. Gött med en soppa så här på hösten när man är ute. Den här soppan gör vi faktiskt hemma väldigt ofta. Den är populär både bland barn och vuxna. Det är lök och det är vitlök. Trotsen tar vi det sista där sen. Ja, vi kan. Och så tar vi soporna i den plastpåsen. Så blir det ingenting med oss tillbaka. Den är lite mycket med en lök för en person. Och om man ska göra det här receptet, det är bara att skala upp det liksom. Så att det här kan man göra till i en jättegryta. Så har man ju mat i flera dagar hemma. Och det är verkligen gott alltså. Ja, det är lite skillnad när jag hackar med den här mot när jag hackar med min kniv hemma. Så. Vi ska ha. Jag har lite kryddor också vi ska ha i. Tar vi olja, vanlig neutral olja. En skvätt sådär. Och vet ni vad jag har kommit ihåg idag? Stekspaden. Den är ju viktig i ett sånt här sammanhang. Så, vi ska ha oss den lite, så ska vi veva runt i grytan. Då har vi chilin här.
Hallå, hallå. Då är vitlöken först där. Det med. Jag går undan nu. Så. Det är rätt så små bitar med potatis där så de kan koka färdigt sen. Aj, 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 nu är det varmt. Ungefär, man kan räkna ungefär 100 gram kött per person. Och så en potatis ungefär per person. Så jag kommer inte göra båda potatisarna. Jag tar bort en där för det blir för mycket. Nu är det dags att röra i grytan lite till. Får imman på glasögon nu. Vi har lite kryddor, vi tar lite svartpeppar. Vi tar lite salt. Och vi ska ha lite grillkryddor, gillar jag att ha i faktiskt. Det blir rätt gott. Och så tar vi lite extra chili flakes. Det får inte vara för många. För vi har redan chili i. Och så tar vi lite vitpeppar. Då har vi där. Och sen hade jag med en extra burk här med kryddpeppar. Ja, släng i 4 stycken. Och så ska vi ha lite lagerblad.
Det har man ju alltid i grytor. Ta i två små blad. Det är ett stort. Där tror jag vi har kryddningen rätt bra. Nu är det dags att röra om igen. Jag har ingen idé att ha på glasögonen för det går inte. Så slår vi tomaterna. De krossade tomaterna. Det ser ju fantastiskt ut redan. Ja just det. Här är vattenflaskan. Slår vi på lite vatten. Får man ju välja själv lite hur rinnig man vill ha soppan. Jag gillar när den är ganska så fast faktiskt. Är mer som en stuvning än en soppa. Det tycker jag är bäst. Ordning och reda på arbetsplatsen. Vi tar och vevar runt det här. Superbt. Jag såg också att veden börjar ta slut där under, så vi får såga till en pinne till här. Vi får ta i en i taget bara. Och där, nu har det gått 20 minuter, soppan har kokat. Nu ska vi se hur den ser ut då. Perfekt. Ställer vi upp den här. Fantastiskt. Ja, det luktar ju underbart också. Så vi får med det här fina i kameran där, men vi provar. Så. Så man tar över det här i matskålen då. Man har ju sällan med sig en extra, vad heter det? En extra soppslev liksom när man är ute så här. Så, och elden har ju nästan brunnit ut, det är ju perfekt liksom. Det är ju superbra. Mm. Smakar gudomligt.
Ta med glasögonen igen. Jag immar igen. En fantastisk enkel liten soppa man kan göra. Det är varmt bara. Nästan så solen kommer igenom på himlen också. Det har slutat att regna i alla fall. Det är ju gött. Det är en väldigt fin plats det här. Det är en fin fikaplats. Tråkiga är bara vägen. Men idag valde jag denna då bara för att taket här då. Det är ju fantastiskt en sån här då. Det var faktiskt lite regn när jag startade här idag. Men nu har det gått över. Ja. Då ska jag äta upp min soppa här. Var detta trevligt och ni gillar det så en tumme upp. Och ni som prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så får vi se vad vi hittar på nästa gång. Kanske kan göra den här till ett torka grejer och göra den som ett vandringsrecept. Ja, bra grej. Har ni några fler tips? Skriv gärna under vad ni önskar att jag kan tillaga något som jag inte har gjort. Eller om ni vill att jag ska göra om något gammalt recept som ni tycker, åh, det där var ju gammalt och förlegat. Nu har det ju blivit mycket bättre. Gör gärna den här igen. Skriv en kommentar. Superbra. Tack för idag. Vi ses nästa gång. Hej hej. Mm.